1, 2, 3. 2015. Marcus Sylvegård. Det gjorde de i 1974. 72 är det då? 72. Ja. Pölse. CCM. Byter med Joel Persson för han har en jättefin bil. Ett par utsläva skridskor. För man måste ha en bra klubba. Det är en 50-50 alltså. Det blir nog krysset då. Det blir nog mussa. Stanley Cup-finalen.